Okej, hjärtligt välkomna till den här paneldiskussionen. Jag heter Karl-Erik Grevendahl och ska leda det här gänget som jag inte ska stå och skymma för mycket. Jag representerar Sydsvenska Industri- och Handelskammaren, Sveriges största handelskammare. Och handelskammaren, vi jobbar ju med att göra Sydsverige och Sverige, Öresundsregionen, Europa till en bättre plats för företagen att växa i och att utvecklas i. Och en fråga som vi har lyft, det är ju klimatfrågan, och den behöver jag inte förklara så mycket om, utan klimatfrågan är ju superaktuell, och efter Parismötet så har det blivit ny skjuts i den, och vi ser också bra diskussioner här på Almedalen. Det är ju massor med klimatmöte. Mattias har ju en hel del, jag ser det lite överallt. Så att den är ju superaktuell, verkligen. Så välkomna hit. De som finns med mig här på scenen är Jan Secker, VD och koncernchef för kemikoncernen Perstorp AB. Vi har Elin Gustafsson som är socialdemokratiskt kommunalråd i Lund. Sidan om Lars J. Nilsson, professor vid Lunds universitet. Och sen har vi Filippa Karlsson som är arkitekt, designarkitekt ska jag säga. Inredningsarkitekt, Linkarkitektur. Gunnar Hagman, affärsutvecklingsdirektör på Skanska. Kjell Johansson på Hydroware. Ett företag som jobbar med hissar över delar av världen här. Och sen Mattias Goldman som är, igår var han hinhåle själv faktiskt. Sprang omkring med en eldgaffel i handen. Du kan förklara det sen, varför det blev på det här sättet. Hjärtligt välkomna. Som sagt var, jag känner att vi går direkt på frågeställningarna. Och jag gjorde det lite lätt för de här deltagarna att få en första fråga som ni ska få varsin minut att besvara. Max en minut. Och jag tänkte det att ni ska nämna ett klimatområde där ni är i världsklass. Alltså verkligen top of the edge. Och det finns en mikrofon här. Jan, vad säger du? Ja, tack för det. Trevligt att vara här. Vi är världsledande inom rätt många av de produkter som vi säljer. Ungefär 50% av vår totala omsättning som ligger på 11 miljarder är vi nummer ett i världen. Vi är ganska specialiserade på ett antal produktområden, men där över årtionden har vi blivit nummer ett. Och tittar vi på den miljö- och klimatpåverkan som de här produkterna har, så brukar vi mäta det bland annat i hur mycket kilo CO2 som footprintet som de genererar per kilo produkt som vi producerar. Och det är ungefär 1:1. Och jämför med det med våra konkurrenter så ligger vi väldigt bra till där. Mm. Så att det är det korta svaret om du vill hålla det till det. Jajamensan, absolut. Filippa. Ja, då fortsätter jag. Filippa Karlsson heter jag, kom från Link Arkitektur. Och det jag skulle vilja hävda att vi är ledande inom, det är att vi har tagit ett initiativ till ett större samarbete. Att vi ser det som att inredningsarkitektur är ett väldigt komplext område där man ofta bedömer endast produkterna. Men vi gör faktiskt hela interiörer som är svåra att sätta en både krav och bedömningsstämpel på. Så vi har tagit ett initiativ att samla aktörer på arkitektmarknaden riktad mot inredning som vi kallar för 100-gruppen som startade i höstas. Det är 100 aktörer samlade vi då från allt ifrån producenter till fastighetsägare och arkitekter, kollegor förstås, för att tillsammans göra någonting mot framtiden. Mm, tack. Mattias, du måste förklara det här med eldgafflar och springa omkring lite utklädd igår. På tankesmedjan Fores som jag leder så har vi 2030-sekretariatet. Och igår så var min kollega där, Jakob, han var helgonet som skulle förklara hur otroligt bra omställningen till en fossiloberoende fordonsflotta gick. Och jag som djävulen skulle förklara att det där går inte alls vägen. Och vi hade båda starka statistiska skäl som visade att vi hade rätt. Och sen hade vi tre vice hän som fick bedöma vem som faktiskt hade rätt. Och till slut så blev jag fördriven från Almedalen och helgonet och denna omställningen vann. Och det är också min spaning här att denna omställning
ställer inte fossiloberoende fordonsflotta, den är absolut världsledande. Det blev jag varse när vi fick presentera den på klimatmötet i Paris i december och året innan dess på klimatmötet i Lima. När vi presenterade Fossil Independent Transport Sector så hade vi en hel värld som satt och lyssnade och sa det där är ju superrelevant och pyttelilla Sverige med 0,16% av världens samlade utsläpp visar vägen och lär andra hur man kan ställa om. Norge har sina elbilar sådär va, men det är inte särskilt relevant om man bor som jag förut i Kenya där det strömavbrott mesta delen av tiden. Eller om man bor i Polen där det är väldigt mycket kol i eluttaget. Så den här mycket bredare approachen fossiloberoende fordonsflotta, där är vi bäst i världen och har väldigt mycket att spinna på. Mm. Gunnar, Skanska är världsbäst. Ja, det vill jag påstå inom alla fall några delar. Och om vi håller oss till då klimat och miljö så ett ämne som jag tycker vi absolut är världsledande i, det är certifiering av byggnader. Och vi använder även certifieringssystem för byggprojekt med på anläggningssidan. Och vi har något som heter LEED som ni kanske känner till som är då man certifierar byggnader. Och vi har faktiskt en byggnad i Skåne som har fått högst poäng i hela världen i LEED. Och det är i Helsingborg, vårt kontor där, Välagård, som har fått rätt mycket cred för det. Det vill jag påstå är i alla fall världsklass. Mm. Och Kjell, du kör ju en bil i världsklass. Inte hela vägen till Gotland, men du har en Tesla vet jag. Ja, den står parkerad nu i Oskarshamn. Ja, får vila sig lite. Ja. Jag heter Strömming. Jag heter Kjell Johansson och jag startade ett bolag som tillverkar hisskomponenter i Alvesta för snart 20 år sedan. Och vi är världsledande, vi är alltså nästan minst i världen, men vi är världsledande på att tänka på framtiden. Och det hela började med att jag gjorde en livscykelanalys för 2 år sedan och jämförde den typen av hissar som jag företräder och den typen av hissar som är absolut vanligast på marknaden. Och inser då att alla har gjort fel. Och vi har rätt. Alla jobbar med att energieffektivisera hissar som då ingår även i den här typen av klassificeringssystem som LEED och BREEAM. Men ingen tittade på hur mycket påverkas miljön när man tillverkar materialet i hissen. Och inom vår bransch så är det en väldigt, väldigt sorglig historia för att vi gjorde bra ifrån oss fram till 1996. Därefter har allting gått åt helvete. Okej. Elin, alltså Lund, ni är ju framstående på många sätt och genom åren har ni kommit med den ena goda miljöinnovationen efter den andra. Ni är inte lika duktiga på att berätta om det, så nu har du chansen. Ja, men precis. Det hoppas kunna bidra till lite här. För det är precis som det du är inne på, att ett specifikt klimatområde är rätt så svårt att som företrädare från Lund peka fram för att vi har jobbat väldigt strategiskt med att just ta det övergripande perspektivet. Och framförallt så skulle jag säga då att nämna ett område, då är det just det. Att vi är ständigt i topp och jobbar aktivt med att bli en attraktiv boendekommun. Vi ligger i topp där att många vill bo och verka i Lund. Samtidigt som vi också ligger i topp då i investeringarna när det gäller innovation och miljö och klimat. Så vi lyckas ju visa att vi är en kommun som kan kombinera det här. Och det tycker jag är otroligt viktigt för att inte de här två sakerna ställs mot varandra. Utan att vi kan vara både väldigt attraktiv boendekommun samtidigt som vi ligger långt framme i klimat- och miljöarbetet. Men ett specifikt område som vi faktiskt är just otroligt långt framskridande kring så är det ju absolut de hållbara trafiklösningar, hur vi jobbar med trafik och miljöfrågor på det perspektivet. Det är någonting vi har jobbat strategiskt med under lång tid och gör fortfarande och kommer göra framöver. Men som sagt, jag vill nog ändå säga att just helheten att kunna visa att vi som kommun och som offentlig aktör kombinera de här, att inte ställa miljö- och klimatarbetet i motsats till att kunna vara en attraktiv boendekommun och en tillväxtkommun, utan att det funkar bra ihop. Och nu blir det spårvagn till Maxlab 4. Precis. Och ESS. Precis, ytterligare ett steg då i hållbara trafiklösningar, att hitta trafiklösningar för framtiden som är hållbara och som också då bidrar till en utveckling som vi vill se i vår kommun, att Lund ska kunna vara en kommun som kan växa och utvecklas. Lars G. Nilsson, ja. Vad säger du? Som kritisk forskare så får jag först konstatera att frågan är fel ställd. Ja, ja. Jag visste du skulle säga det. Nej, men klimatfrågan finns ju överallt, i alla sektorer, i alla nivåer i samhället. Det är väldigt svårt att peka ut liksom något som man är i världsklass på. Men om jag ska säga Lunds universitet och LTH skulle jag kunna nämna klimatsmart bebyggelse, som vi har Skanska här. Också industriell bioteknik för den biobaserade ekonomin som vi jobbar med Perstorp bland annat. Och sen är Lunds universitet bra på
tvärvetenskapliga samarbeten kring energi- och klimatpolitik där vi arbetar över fakultetsgränserna. Mm. För det handlar inte bara om tekniska lösningar utan det handlar om att få det här att hända i samhället. Okej, tack så mycket. Det var en liten kort introduktion här och jag ska säga det att vi har ju tagit fram en rapport som vi presenterade på en klimatkonferens i Lund. I Ideon Gateway-huset, ett annat välkänt, välbyggt hus. Kanske Skanska byggt det också förresten. Ja, precis. Den finns att plocka med sig hem eller att beställa. Så skickar vi den antingen digitalt eller brevledes. Så den finns där bak. Jag ska säga att det finns några företag som är med i den här som också finns med, men dock inte på scenen. Jag tänker på Herr Björkmans entrématter som är här. Jag tänker på det bästa flygbolaget, nämligen Bra. Hörs på namnet, bara det. Och Akzo Nobel kanske vi har också någonstans här. Någonstans tyckte jag såg det. Där, förlåt. Ja. Är det någon jag har glömt så får ni vinka till här. Inte det. Så läs den här. Och varför har vi tagit fram den här? Och varför står vi här nu på scenen? Ja, det är inte bara för att skryta om hur duktiga vi är utan det är faktiskt också för att engagera fler. Och efter sommaren här så kommer vi att samla ihop till en paneldebatt, rundabordssamtal tillsammans med Lars J. Nilsson och Marco Romokainen som också var medförfattare i rapporten. För att se hur kan vi ta nästa steg och vad kan vi göra nu så att det inte bara blir en rapport som vanligt som vi i bästa fall sätter i en bokhylla och inte gör mer. Nu är det ja och nej frågor. Så ni får gärna ta en liten grön och en liten röd lapp. Till dig Elin ska jag säga att det här är ingen politisk färg som har någon betydelse där utan man kan även som socialdemokrat ta upp en... just det. Precis. Första frågan. Det kanske känns lite dumt men det är ändå rätt bra faktiskt. En liten avstämning. Tror ni att det finns en klimateffekt skapad genom mänsklig påverkan, mänsklig aktivitet? Grön betyder ja och nej betyder... Ja, men det var ju intressant. Mattias, du ska alltid sticka ut. Självklart tror jag inte det. Jag vet det och vetenskapen vet det. Ja, förklara. Den är tyvärr bevisad, växthuseffekten. Vi sätter nya värmerekord varje månad och det är väldigt länge sedan någon tyckte att man behövde vara mer klimatskeptiker därför att det är så självklart att den finns där tyvärr. Mm. Så egentligen svarade vi samma allihopa. Ja, precis. Men du ville sticka ut. Ja, precis. Fråga nummer två. Gör svenska företag tillräckligt när det gäller klimatfrågan? Rätt överallt utom Lars, så du får gärna ta en mick och förklara varför. Alltså jag tycker min bild är att svenska företag ligger väldigt långt framme, gör väldigt mycket. Man vill också göra mer, men politiken hänger liksom inte med. Politiken levererar inte den spelplan som företagen vill ha för att driva sitt klimatarbete. Och därav fråga nummer tre. Gör regeringen tillräckligt? Elin? Men jag tycker givetvis att vi har en regering som verkligen tar den här frågan på största allvar och visar att det är en fråga som vi vill driva på även fortsättningsvis. Men jag är ju självklart inte nöjd. Jag står ju också här för att jag vill inspirera och bidra till inte bara på lokal nivå utan även i ett större perspektiv till att vi ska kunna utveckla och få med fler aktörer i det här arbetet som är helt nödvändigt att vi gör tillsammans. Så att självklart så gör regeringen väldigt många viktiga saker men vi behöver göra ännu mer tillsammans och det ser jag fram emot att man kommer att titta vidare på och lämna fler konkreta förslag. Mm. Kanske någon kommentar här? Gärna. Bra att du säger det. Vi är, förutom det jag nämnde inledningsvis så är vi en av Sveriges största producenter av biodrivmedel, biodiesel. Både hög- och låginblandad. Och där får vi nya skatteregler var sjätte månad. Och det är inga bra rambetingelser och förutsättningar för oss att ta några långsiktiga beslut och göra investeringar. Så att det är extremt stort behov av tydlighet och bättre ramar för oss. Mm.
Mattias? Det är ett i bästa fall halvfullt glas. Det här är den första regeringen Sverige någonsin har haft som har genomfört en grå istället för en grön skatteväxling. Första skatten någonsin på solel och första gången vi höjt skatten på förnybart mer än fossilt på bränslesidan. Sen å andra sidan så har regeringen tagit initiativ till att vi nu har en bred samling för det långsiktiga ska se ut. Så de långsiktiga, det är ganska lätt att vara långsiktigt ambitiös, men det kortsiktiga det haltade. Varsågod. För oss som inredningsarkitekter så skulle jag vilja säga att lagen om offentlig upphandling är ett jättestort problem. Därför att idag fungerar inte den på ett funktionellt sätt för att öka mångfalden i näringslivet. Utan snarare blir det en begränsning där folk lär sig reglerna för hur man ska skriva in saker så att de ändå hamnar åt rätt håll. Det är ett jättestort hinder. Sen tycker jag att det här är en ekonomisk fråga i stor utsträckning. Och det skulle jag vilja att det fanns en större öppenhet och nyfikenhet på att vi håller på att förändra våra ekonomiska drivkrafter och hitta nya näringar som faktiskt främjar istället för blir en belastning. Mm. Kjell? Ja, i min värld så är det ju resursförstöringen som är det stora problemet och där är... Mitt mätt sätt att se det så är det modulära produkter som går att laga, reparera, återanvända material. Alltså enligt de cirkulära modellerna. Och egentligen är det inte så svårt från politiska håll heller. För att det är alltså skatteväxling för att lägga skatten där vi har brister. Alltså på råvaror och inte på arbetskraft. Och ett produktansvar. Alltså ska man kunna återanvända produkter så måste vi... produktansvaret ligger kvar hos den som första gången tillverkade produkten. Och vi borde gå över i mycket, mycket större utsträckning att sälja funktioner istället för att sälja produkter. Mm. Alltså inom hissbranschen ser vi nu att den lösning som har blivit standard på marknaden är den absolut sämsta ur resurseffektivitet. Mm. Gunnar? Ja, jag satte rött kort på oss själva i branschen också. Byggbranschen är ju en väldigt stor del av klimatutmaningen. Står för någonstans 15-20% av totala CO2-utsläppen i världen. Så att vi Skanska, vi ska göra vårt. Vi har en vision för detta. Men om man går till regeringen så tycker jag också då, och väldigt mycket för att knyta an till LOU också. Jag känner ju själv att det är en liten hemsko för många som vill handla upp lite mer innovativa nya lösningar också. Handlar man bara på lägsta pris hela tiden så får man inte speciellt mycket forskning och utveckling i upphandlingarna heller. Mm. Så där är en stor passning till den politiska delen. Den får du ta med dig till Stockholm. Just det. Vill du svara på det? Eller en kommentar? Ja, nej, jag ville bara säga att självklart så är ju innovation och utveckling, som jag sa, det är ju en oerhört prioriterad fråga, inte bara för Lunds kommuns del utan också från regeringens sida givetvis. Och som sagt, där kommer man behöva titta på hur man ska kunna göra detta i ett framtidsperspektiv. Det handlar inte en fråga om, utan det är snarare hur, på vilket sätt kan vi göra detta på bästa sätt. Det är oerhört viktigt och det är en förutsättning för att vi ska klara av klimatutmaningar som vi står inför. Vi måste jobba mer med innovation och utveckling, så att jag håller absolut med om det. Men jag menar att det finns en sån ambition att det är ett sånt arbete man är på gång med. Jag har en fråga till dig också, Kjell, innan du säger någonting. För jag tänkte på det här med offentlig upphandling. Alltså, jag vet inte hur länge det har varit diskussion om offentlig upphandling. Att nu ska vi styra över och sen så bildar vi nya projektgrupper. Och man sitter och jobbar med folk från kommunerna som tycker det här är jätteintressant. Men de har tyvärr ingen påverkan på upphandlingen överhuvudtaget, utan de jobbar på miljöstrategiska enheten. Och liksom, det är minst 15 år som man har diskuterat. Har du haft någon nytta av ditt miljö- och klimatarbete? Hur kunde du veta vad jag skulle svara? Men det är precis där problemet ligger. Alltså, vi måste in med livscykelanalyser i all offentlig upphandling. Alltså, det finns ingen annan väg att gå än att man måste visa miljöpåverkan från råmaterial till end of life. Och inte gå på billigaste pris. Det är alltså en av de absolut största problemen vi har att övervinna. Och jag ser lite goda tecken faktiskt ifrån Stockholm. Att jag har sett något utskick om att man ska i alla fall börja med livscykelkostberäkningar. Så att man har gett ut något dokument med lite mallar för hur gör man en livscykelkostnadsberäkning. Mm. Och där tänker man väl sig som ett första steg då. Men för mig är det liksom ingen annan återvändo. Livscykelanalys måste in i offentlig upphandling. Mm.
Alltså, ni undrar kanske varför vi har Malmö FF där uppe just nu. Och det är ju inte för att det är mitt favoritlag, utan det är för att Skånefrö är ett av företagen som ingår i rapporten. Och de har just nu en kampanj också att jobba med att vi inte ska ha plastgräs längre i Sverige, utan all svenska matcher ska spelas på gräs. Bra, va? Ja, precis. Oh. Första applåden ska jag vidareförmedla till Skånefrö. Lars? Jag tyckte det var så viktig poäng det här med offentlig upphandling. Men det kopplar i sin tur till att, alltså det gäller ju att hela politiken hänger ihop. Och de problem vi har haft har ju ibland att göra med EU:s statsstödsregler. Så att jag brukar säga att klimatfrågan måste finnas på alla politikområden. Och när jag träffade Charles Edqvist och sa han, innovation, det måste finnas på alla politikområden. Så alla politikområden måste finnas på alla politikområden. Mm, mm. Men ibland, Lars, så tänker jag så här, när jag lyssnar på folk säger det, ja, nej, men EU-reglerna gör att det blir omöjligt. Är det inte så att det är tolkningen av EU-regler som är felet? Jo, alltså jag skulle säga, EU har ju gjort fantastiskt mycket i klimat- och energifrågan och drivit detta framåt. I många fall är det ju att Sverige inte tar strid utan bara lägger sig platt. Och det tänkte Mattias bekräfta här med. Precis så är det. Sverige tog ju strid för 20 år sedan när vi funderade på om vi skulle gå med. Då sa vi att inte utan vår prilla. Och så fick vi ta undantag för prillan, va? 20 år senare kan man ju fundera på om det finns någon annan samhällsfråga som eventuellt också är relevant. Kanske klimatfrågan skulle man kunna tänka. Och 20 år senare har ju något hänt mig också. Dels har EU blivit väldigt mycket miljö- och klimat bättre sedan dess. Och dels, inte minst på grund av Brexit, men också på grund av migrationsfrågan, så har vi ett mycket mer EU à la carte. I migrationsfrågan så fördelar EU hur många flyktingar man ska ha. Och så säger ungen, vi skiter i det. Och så får ungen skita i det. Och här är det ju tvärtom. I klimatfrågan säger EU, så här bra ska vi vara. Och så räcker vi upp handen och säger, yes, vi vill vara minst så här bra. Men då, kära EU, måste vi få beskatta biodrivmedel lägre. Vi måste få innovationsupphandla mer. Och det är jag helt övertygad om, att då kommer EU säga, ja, så om det är i linje med våra mål, ja, men gör det då, Sverige. Mm. Så det är bara för regeringen att äntligen ta för sig. Det är väldigt lätt att gömma sig bakom både lagen om offentlig upphandling och EU, därför att det är sällan någon som synar det där, om det verkligen är så att man absolut inte får, eller om det är bara ett bekvämt sätt att gå hem tidigt från jobbet på myndigheten. Ja, det skulle ingen tro. Oj. Varför jobbar företag överhuvudtaget med klimatfrågan? Det finns säkert olika drivkrafter. Jan, jag tänkte på det. Ni är ju en stor producerande industri, och bland annat i Perstorp då, såklart. Känner ni att liksom ni har något gehör från myndigheter som lämnar tillstånd och gör tillsyn och liknande? Har ni någon nytta av ert klimatarbete och miljöarbete? Ja, det är svårt att säga rakt ut nej på det. Det är klart att vi har det. Ibland känner vi också att vi bemöts av ett rätt stort oförstående. Där man ställer krav på oss som kan vara en stegförändring som vi inte klarar av. Så att det långsiktiga målsättningen, där upplever jag inte att vi har några större skillnader. Men hur vägen dit kan det skilja ibland. Så, men där får vi också ta en del av det egna ansvaret. Hur mycket är vi med och utbildar och informerar om våra förutsättningar, vilka krav vi kan ställa upp på och så vidare. Jag passar på när vi pratar om EU och regelverket där. Inom kemibranschen har vi något som kallas REACH, som är ett regelverk för vilka kemikalier som får användas och säljas i Europa. Och det är väldigt mycket debatt, kan jag säga. Jag sitter i CEFIC:s styrelse, som är då branschorganisationen i Europa. Och det är väldigt mycket gnäll bland mina kollegor där, att REACH är väldigt krävande, jobbigt administrativt. Delar av det kan jag hålla med om, men det faktumet att vi har det tror jag har hjälpt oss som industri att ta ett steg framåt och bli duktigare och bättre. Och jag tror inte vi hade varit där vi är idag om vi inte hade haft det trycket som REACH trots allt har inneburit. Så jag tycker det är viktigt att ha balansen mellan kravställande och vad vi kan klara av själva. Och ett stort hopp till en helt annan fråga. Jag såg Simone Kreutz, som känd från TV bland annat, har byggt ett passivhus i Kronobergs län. Och då tänkte jag på Filippa, som får representera arkitekterna här. Hur mycket av den här sortens kunskap har ni med er när ni ritar nya hus och nya lösningar? Tänker ni passivt? Alltså som representant för Link Arkitektur
så gör vi ju det, absolut. Och vi har en grupp på jobbet som jobbar aktivt med just den typen av hus. Men som inredningsarkitekt så är jag inte nära det, utan då är det istället så att jag ser en avsaknad av kravställande och en slags helhetsbedömning av det som vi producerar och lämnar in. Man bedömer husen, det finns bra system för det, men när det kommer till den färdiga interiören och inredningen, då lämnar man över det till kanske till de som du kommer till lokalen sen, att efter ett år till exempel i miljöbyggnad så värderar man det sociala eller hur man trivs på jobbet. Och det är ju ett kriterium, men att få ett mer heltäckande system för det, det är det vi saknar och det som vi jobbar väldigt starkt mot just nu. Att det inte bara blir enskilda produkter utan att vi har en hela kartan. Mm, tack. Jag ser också ett annat bekant ansikte. Maria Larsson som är klimatanpassningsexpert med mera. Då tänkte jag på Skanska. Klimatanpassning. Alltså det är ju liksom att hur ska man anpassa sig till det kommande klimatet som kanske redan finns här idag till och med. Hur tänker ni där? Ja, det är en intressant fråga. Jag tror vi jobbar ju på olika delar i världen och i USA så är det en mycket större fråga än i Sverige kan jag säga, med resiliens eller klimatanpassning då, både för extrem hetta men även då översvämningsrisker och så vidare. Så att i Sverige så har inte jag känt att den här frågan är riktigt lika högt upp på agendan än. Däremot kan man titta på det vi själva bygger, så det är klart är vi väldigt noggranna med att vi inte bygger på fel ställe och att vi tar hänsyn till liksom framtida vattennivåer och så vidare, självklart. Dagvattensystem som också börjar bli kan man säga mer utmanande, för det här 100-årsregnet har en tendens att komma lite oftare nu. Så att absolut är det en fråga, men jag känner att klimatfrågan, om vi tittar på CO2-utsläpp och så vidare, känns nog ändå som att den är mer akut och mer viktig i alla fall utifrån vårt perspektiv i Sverige. Mattias? Låt mig som exilskåning ge grönt ljus till Skåne och rött kort till Stockholm i klimatanpassningsfrågan. Därför man kan klimatanpassa på två sätt. Man kan göra som på Slussen som jag cyklar förbi varje dag i Stockholm, anlägga mer och mer cement och betong för att förhindra översvämning. Och cement och betong är jättedåligt för klimatet, så då förvärrar man klimatet som man försöker skydda sig mot. Eller kan man göra som till exempel i Kristianstad där man anlägger en våtmark och planterar träd och bygger banvallar som man sedan cyklar på av överskottsjordmassor, så att man minskar klimatpåverkan samtidigt som man klimatanpassar. Och väldigt många, till exempel bedömningen av årets klimatkommun och sådär, förstår inte skillnaden mellan de där två. Men alla vi bör vara smarta nog att vi fattar att när vi framgent klimatanpassar så måste det göras på ett sätt som minskar istället för att öka utsläppen. Bra och Skåne, uselt Stockholm. Okej, tack för det. Ingen applåd där. Nej. Klimatkommuner. Jag tänkte på framstående kommuner. Alltså Lund. Jag beundrar verkligen Lund för det arbetet man har lagt ner och långsiktigt och involveringen av företag också. Och ni var ju en av de kommunerna som var först i landet med att köra igång ett företagsnätverk. Det heter ju Lunds klimatallians. Och tanken med det var ju att kommunen skulle hjälpa igång det och sen skulle det leva sitt eget liv. Vad har ni för tankar kring det? Ja, du är lite med på hörnan där, Karl-Erik, men ja. Det är ju fantastiskt roligt som sagt att vi har varit med och sett till att Klimatalliansen har kunnat sätta igång, och det är ju många aktörer som redan är med där idag, men om vi ser framöver på vad vi strävar mot så vill vi givetvis att vi ska bli ännu fler som vill engagera sig i det arbetet, därför att det här är någonting som påverkar oss alla, och vi vet ju, vi har många goda exempel här på aktörer som vill vara med och som bidrar redan idag väldigt mycket. Och där vill ju vi givetvis som kommun se till att skapa förutsättningar och en grogrund för att det arbetet ska kunna utvecklas ännu mer. Så jag vet att det har ju bland annat diskuterats i Klimatalliansen någon form av utvecklande av klimatprotokoll och annat. Alltså hur vi ska ta ett mer bindande ansvar gemensamt för de utmaningarna vi står inför. Och det vill absolut Lunds kommun vara med och skapa förutsättningar för även framöver. Och om vi kopplar an också till det som står i rapporten, för er som inte har läst den ännu, så på sidan 3 så står det någonting om alla positiva sakerna som kommer fram. Vi har varit inne på innovation och annat. Det händer väldigt mycket saker, och det handlar om att vi måste ständigt vara med och bidra till att det inte tappar fart, att vi ger de här förutsättningarna, skapar grogrund för det. Och där är
är Klimatalliansen en viktig part, absolut, för Lunds kommuns fortsatta arbete, och som också givetvis kan få ringa på vattnet även utanför Lund. Många aktörer som finns i Lund finns också givetvis på andra ställen, en internationell arena och så vidare. Så att Klimatalliansen, och fortsätta stötta det, som du sa, inte vara med och peta för mycket, utan vara med och bidra på så sätt att se till att det kan fortsätta utvecklas. Det ser vi som väldigt avgörande, viktig del i vårt arbete. Okej, okay. Lars? Jag tror det här exemplet är jätteviktigt. Samverkan behövs på de här. För ett enskilt företag har ju väldigt lite rådighet. Man är ju liksom inlåst i sina strukturer. Och det finns de transportinfrastrukturer och så vidare. Så att man måste jobba tillsammans både på höjden och längden. Mm. Kan du? Och Mattias, skulle visa grönt kort eller? Ja, okej, du är klar. Ja. Grönt kort för Lund. En avslutande fråga till dig, Jan. Vilket är ditt klimatlöfte? Ja, då vill jag lägga det på två nivåer. Det första är långsiktigt, så vill vi bidra som en aktör i Sverige till miljömålsberedningens målsättningar som de har satt ut. Jag tror att vi kan bidra med både teknologi, kunskap och våra anläggningar att verkligen jobba mot de målsättningarna. På kort sikt så har vi infört något som vi kallar ett sustainability index, där vi rankar alla våra produkter från egentligen ax till limpa, liksom, både råmaterial som vi tar in, processen när vi tillverkar och vad som händer med våra produkter. Tar in alla de aspekterna, väger ihop det i ett index och rankar produkterna. Det här är någonting som vi kommer använda och sätta tryck på oss själva och även i marknadsföringen av våra produkter. Så det är ett sätt att åskådliggöra och tydliggöra effekterna. 60% av våra produkter ska vara rankade innan årets slut, är mitt löfte. Okej, okay. Tack för det löftet. Gunnar, har du också ett löfte? Absolut. För mig är det en väldigt personlig fråga detta också, kan jag säga. Jag har ju förmånen då att få jobba i ett företag som är en del av lösningen också inom byggindustrin. Då. Så att, jag känner väldigt stort personligt ansvar i detta. Vi tog i höstas inför klimatmötet i Paris, så tog vi beslut i Skanska Sverige att vi ska jobba mot en nollvision till 2050. Det är i linje med vad Sverige säger och så vidare, så att det kanske inte är så utmanande, men för vår bransch så är det väldigt utmanande. Och vi har redan nu påbörjat samarbete med exempel Cementa, som är då en stor del av leverantören av cement i Sverige, som står för en väldigt stor del av CO2-utsläpp. Att driva en utveckling tillsammans med dem. Vi har samarbete med Volvo som redan påbörjat till exempel med att elektrifiera transporter i våra bergtäkter och så vidare. Så att vårt löfte är långsiktigt, men vi gör saker på väldigt, väldigt kort sikt här nu för att få fart i detta arbetet också. Mm. Så jag ska göra allt, det är mitt löfte, i min roll i Skanska. Kjell, 30 sekunder. 30 sekunder arbetsbort, men mitt löfte är att inte ge upp. Alltså jag har startat en rörelse nu där jag är nästan ensam. Jag har hela min egna bransch emot mig. Och ibland vaknar jag på nätterna och tänker, vad fan har jag gett mig in i? Men jag är så övertygad om, att jag har rätt. Alltså att vi måste göra modulära produkter som går att reparera, laga, återanvända. Annars är det kört. Och det tråkiga är att jag var 30 år gammal när det riktigt började gå illa. Alltså 1986. Det är de sista 30 åren som vi håller på att fördärva planeten. Vi använder alldeles för mycket råvaror än vad vi har råd med. Och vi har 20 år på oss att åtgärda det. Så att min generation ställde till eländet, och det finns bara en generation som kan rädda det, och det är min generation. Mm. Tack så mycket. Elin, slutordet. Ja. Nej, men Lunds kommun ska ju, kanske inte alla känner till här inne, men vårt löfte och vår vision är ju väldigt, väldigt, inte alls någonting som inte går att uppnå, utan någonting som vi snarare ser att vi börjar närma oss mot. Så vi är väldigt tydliga med att säga att vårt löfte, vår målsättning, någonting som vi jobbar väldigt aktivt med, är att vi ska bli en helt fossilbränslefri kommun till 2020. Så på tal om kortsiktighet och långsiktighet, jag tycker i alla fall att det är relativt kortsiktigt i kommunperspektiv och sådär. Så det är ju ett väldigt konkret löfte från Lunds kommun. Det är någonting vi jobbar väldigt aktivt med. Och framförallt så vill jag också övergripande säga samverkan och kroka arm och fortsätta utveckla det arbetet också. Så två löften där. Tack så mycket, och därmed är vår tid över, och det finns ett antal som har anmält sig till en efterdiskussion, och den kommer att vara i källaren. Där finns ett rep för nu, så nerför där så kommer vi att samlas direkt efter mötet, och tackar panelen med en varm applåd.
Och Kjell visar ju upp Affärsvärlden där ni kan läsa om Kjell och hans företag. Och de delas ut gratis här. Och tack för att ni alla kom hit. Tack så mycket.